Det är exakt 37 dagar kvar till Lidingöloppet och frågan många ställer sig just nu är, vad ska man ha för skor? Jag hade själv samma fundering första gången jag sprang Lidingöloppet. De brandade sig själva som ett terränglopp. Och i min enfald så trodde jag att det betydde stora, tunga terrängskor med stora räfflade sulor som gjorde att man fick grepp överallt. Efter lite research så kom jag fram till att det inte alls var så att man behövde stora terrängdojor för att klara Lidingöloppet. Och efter att ha sprungit det 2 gånger kan jag bekräfta att du behöver helt enkelt ett par såna här vanliga, hederliga svenska löpskor. Eller kanske inte svenska, men vanliga löpskor i alla fall. Så välj ett par skor som du gillar. Det är mitt bästa råd. Kanske inte riktigt läge att Lidingöloppsdagen slänga på sig de helt sproilans nya skorna och ge sig ut. Utan ta ett par som du har sprungit lite i. Har du frågor eller funderingar kring Lidingöloppet eller bara vill dela med dig av dina tips, lämna en kommentar nedanför. Som vanligt, prenumerera! Uppe i 66 prenumeranter just nu. Vore ju fint att nå 100. Nu är jag klar.